Uppgift nummer 8. En andragradsfunktion har symmetrilinjen x är lika med negativ 2. Och går igenom punkten 0 och 5. Ange koordinaterna för ytterligare en punkt på kurvan. Ska vi titta först symmetrilinje då. Så om jag tar kanske en linje här. Så. X är lika med negativ 2. Det är min symmetrilinje. Det vill säga den fungerar som spegel. Om jag har 0 och 5 där. Där är min, nej, förlåt. Jag tar en punkt 0 och 5 där. Där är punkten. Då har vi spegelbild någonstans här. Den går ditåt. Där har vi. Så den där punkten är negativ 4 och 5. Så kan vi skriva här. Negativ 4 och 5 som vi har sett där. Negativ 4 och 5. De är spegelbild av varandra genom den här då, som spegel då. Symmetrilinje.